Jag heter Bengt Brylde och är professor i praktisk filosofi vid Göteborgs universitet och verksam vid institutionen för filosofi, lingvistik och vetenskapsteori, även kallad FLOV. Ja, i värsta fall inte alls. Det finns ju saker man bör känna till om det här med filosofisk forskning. Alltså, filosofisk forskning skiljer sig väldigt mycket från både samhällsvetenskaplig forskning och naturvetenskaplig forskning på så sätt att vi inte arbetar empiriskt och våra resultat kan inte heller användas på något enkelt sätt till att uppnå vissa samhälleliga mål och så vidare. Men vad vi kan bidra med, vi filosofer, det är att vi genom vår forskning kan dels tydliggöra och klargöra saker. Vi kan visa vad som är önskvärt eller vad som är mindre önskvärt och så vidare. Och jag tänker då att i relation till mål 10, som ju är ett extremt komplext mål egentligen och som är väldigt rörigt formulerat också om man går ut och tittar på regeringens hemsida. Som innefattar både att man ska minska ojämlikheten mellan länder, mellan individer, inom länder, mellan grupper inom länder. Det finns en ambition att minska fattigdomen och då förutsätter jag att det gäller både den relativa fattigdomen inom rika länder och den absoluta fattigdomen globalt sett. Det finns en ambition att minska diskriminering, att verka för mänskliga rättigheter och så vidare. Så att allt detta tillsammans, det är något som vi politiska filosofer håller på ganska mycket med. Och vi kan ju också säga att det finns oerhört många spänningar mellan de här delmålen. Och det är ju någonting som vi skulle kunna bidra med, att göra det tydligt och så vidare. Och när det finns sådana här spänningar mellan delmålen, vilket är oundvikligen uppstår. Ett exempel på det kan ju vara att om man ska minska ojämlikheten inom Sverige så kan ju det leda till att man tar till åtgärder som ökar ojämlikheten globalt och så vidare. Så det gäller ju att göra människor medvetna om detta och sen diskutera i så fall vilka av de här delmålen som är viktigast. Den forskning som jag har bedrivit som är mest relevant i relation till mål 10, det är ju forskning kring fattigdomsfrågor, rättvisefrågor, rättighetsfrågor och så vidare. Och jag tror att man kan, om man är intresserad av att läsa om det, så kan man börja med att titta på den här boken som jag och en kollega Joakim Sandberg skrev för några år sedan. Där det bland annat finns ett kapitel om global jämlikhet och globala rättvisefrågor och fattigdomsfrågor och så vidare. Till och med på svenska. Sen är det också så att vi som forskare om sånt här, vi kanske kan påverka mest egentligen genom vår undervisning. Eftersom vi då ger kurser i till exempel global rättvisa och närliggande ämnen som är baserade på vår forskning. Och det kanske faktiskt når ut lite bättre. Kanske till och med når ut till någon som är i en position att göra någonting konkret.